allihopa! Jag ville bara att du ska vara med och säga hej till bloggen, för jag ska nämligen dra nu, så vi ska gå. Vi ses sen, Leslie. Hej då, puss puss. Vi är på väg att köpa mat på ett av mina favoritställen som finns här i Göteborg, som jag hittade under en väldigt regnig dag. Ösregnade, och jag gick i gymnasiet och jag bara behövde springa in i första bästa ställe liksom, som jag såg, första bästa dörr. Och så kom jag in dit och bara, shit, det här var ju skitmysigt. Vi ska ta med, och jag ska ha en sån här mongolian med antikå. Mongolian antikå? Utan lök, jättegärna, utan lök och purjolök. Alltså gud, det här är livet. Alltså jag kan inte förklara, jag blir så glad. Jag blir så här sprudlande glad när det är sånt här väder ute, när det är sol och man går ute. Och det är, jag kan inte förklara vad underbart det är. En sak som jag börjat göra nu det senaste, eftersom jag har typ haft en vecka då jag inte jobbat så himla mycket, eller inte streamat så himla mycket. Jag har börjat spela massor med mobilspel. Jag blir så beroende. Men så nu det senaste så har jag plockat upp Pokémon Go igen. Vilket var, det var en jättehit liksom, för något år sedan. Jag tänkte bara, jag ska ta testa det igen. Och så inser jag att det finns ju hur många Pokémon som helst som har kommit som jag inte ens har. Så jag sitter så här nu i bilen när Sabina kör. Jag har ju inte körkort. Och bara kastat bollar. Okej, jag skojar inte. Jag kommer aldrig bli för gammal för varken Pokémon eller för spel. Det är bara så. Nu kommer det se så här jättestor ut. Okej, för er som inte vet, det här är Sabina. Hon är min bästa tjejkompis. Och vi har känt varandra sedan gymnasiet. Ja, vi har känt varandra. Vi gick i gymnasiet, men då gillade vi inte varandra. Då var vi så här, typ, inte ovänner, men vi bara så här, umgicks inte, pratade inte. Och sen efter gymnasiet, då blev vi vänner. Och Sabina ska ha bebis, om ni inte redan märkt det. Så att, hon ska ha bebis, det är därför hon har sin stor mage. När är det liksom bebis-time? 17 augusti. Då ska jag försöka vara här i Göteborg. Det måste jag göra. Just nu på Östra sjukhuset i Göteborg. Det var hit vi åkte för att jag måste springa in här och hämta medicin. För jag har ju ADD, inte sån här jättegrav sån, men jag äter en väldigt liten dos och min läkare är i Stockholm. Så att därför måste jag till akuten för att hämta medicinen. Och jag tycker alltid det är lite läskigt att gå hit för att det är så här läskig stämning eller någonting. Jag har inte varit här så många gånger, men Sabina är med mig som moralstöd, och förhoppningsvis eftersom det är akuten så vi har i alla fall mat som ska käka. Jag kommer inte få filma här inne dock, så att ni får se oss när jag kommer tillbaks igen. Okej, nu är vi på ett väldigt, väldigt bra ställe tycker jag. Stans mest välsorterade godissortiment står det där uppe. Det här är Fyra Gott, och det är en så här välkänd godisaffär i Göteborg. Det finns på lite olika ställen. Och jag är här för att köpa godis och dricka till mig och Konrad. Och jag vill försöka hitta så många olika roliga grejer som möjligt, så att vi ska leta runt lite. Alltså gud, kolla vad stora, så den väger ju ton. Okej, nu ska jag bara ringa Konrad och kolla så att inte jag glömmer någonting. Persiska mattor i Brasilien. Hej älskling. Hej. Jag vill inte ha några mattor, men jag tänkte höra vad du vill ha i matbutiken. Eller i godisaffären menar jag, det här är inte mycket mat. Jag vill köpa konstiga grejer. Alltså vet du hur många konstiga grejer det finns här? Ja, men köp 10 eller 5 olika. Då gör jag det, okej. Yes. Hej. Ja. Puss puss. Puss puss. Så ja, vi hörde 10 konstiga grejer. Ska vi försöka hitta 10 konstiga grejer då? Ja. Sådär, nu har jag plockat på mig en massa godis. Nu är vi klara, nu ska vi dra. Hej! Tjo. Hej Kasper! Jag är glad, det var postligen. Okej, så tydligen har älsklingen, vad är det du har köpt här? En hel burk med, vad heter de? Tefat, eller vad heter det? Det här är, eller var i alla fall mina favoritgodisar. Ja. När du var liten? Ja. Favoritgodisar? Ja. Så goda tycker jag inte de är. Vad länge sedan jag smakar med? Det smakar typ som papper först. Är det olika smak på dem, eller är det samma smak? Jag tror att det är samma smak, det är bara olika. Jag vill ta den här rosa i så fall. Nej, men sådär äter man ju inte. Man gör så här.
Men jag biter ett hål i. Och sen suger jag ut. Det är jättegott, sluta. Alltså pappret är så äckligt. Nej, det är jättegott. Och sen suger jag ut allt det här i min kåre. Okej, jag ska testa ditt sätt. Och kan gå på mamma. Men, och bara lägga in den, för det har jag alltid gjort. Det smakar som att suga hos papper, alltså. Jag tror ditt sätt var godare att äta den på, faktiskt. Än att det ska smälta i munnen, för det blir så jävla papprigt då. Mm. Jag betalade 42 kronor för en hel snabbburk. Mm. Med 130 gram. Jag har ingen aning. Alltså jag tror det är dyrt. Jag vet inte. Jag tycker det känns väldigt dyrt. Men jag är jätteosäker. För jag vet inte vad man kan köpa dem idag. Det är ändå ganska mycket. Men det finns ju affärer där de säljer en sån här för en krona styck, liksom. Okej, så vi har spelat in en liten video, Asling. Vad tyckte du? Det var gott. Eller inte allt, men ja, det var jättekul. Mer såna här videos här, tycker jag. Okej, så om ni tycker att vi ska ha mer såna här testgodisar, framförallt mer godis till mig, så ge tummen upp, okej? Ge mig tummen upp. Godis. Som ni ser så är jag och Kasper ute och går lite. Vi ska handla mat. Så nu tänkte jag snacka lite. Vi har ju haft en vloggvecka nu. Som har gått och jag tyckte det var skitkul. Och jag hoppas att ni gillade den. Tog slut förra fredagen, så det är därför det inte har varit kontinuerligt nu varje dag. Men då har jag kommit till en tanke så här att om vi nu ska utmana oss varje dag och lägga upp ett klipp, jag och Emma, vilket är sjukt krävande, det är sjukt kul, för både Emma och jag är tävlingsinriktade. Så det är liksom verkligen en utmaning att få ett klipp varje dag. För jag är liksom van från Stockholm Panda att lägga ett i veckan. Så är det här en väldigt stor skillnad. Och då tänkte jag att vi ska utmana er också. Så att vi ger er utmaningar för att vloggveckan ska liksom fortsätta till kanske ett vloggår om ni nu är så duktiga. Och då kommer jag ge er utmaningar som typ, ja, vad ska vi säga, så här många kommentarer på det här klippet. Eller att idag ska ni liksom få två personer att le. Eller att vi ska ha så här många tummar upp på det här klippet. För då kan den här vloggveckan bli hur lång som helst. Det var det jag ville säga, så skriv gärna era tankar om vad ni tycker om det. Och vad ni tycker om att jag utmanar er fram och tillbaka. Så kan vi ha en diskussion om hur vi ska göra det här. För att jag är fett pepp, Emma är pepp och jag hoppas att ni är peppa. Och nu blir det lite middag, så jag gör en sallad, bam. Så har vi lite pasta som hon kokar. Jag har lite salladsost och sen så ska jag faktiskt dra i lite bacon bara, för det är så jävla simpelt att göra en sallad med bacon och lite dressing. Och det är så gott och det är så somrigt och färskt och man bara njuter. Emma, ni kan ju se vad hon gör. Det är så skönt att hon har ett eget rum här, alltså. Hej Slig, jag har sålt 7 t-shirtar nu. Okej, jag har inte sagt det här, men jag älskar ju designa t-shirtar jättemycket, eller t-shirt, jag älskar designa överhuvudtaget. Och jag ville göra ett första print för att så här, testa en tjänst som heter Teespring. Och jag ville göra någonting som passade mig, vilket är ordet whoops, för att det händer mycket whoops-grejer i mitt liv. Så jag gjorde det igår kväll, och jag satte ett väldigt, väldigt lågt mål på 10 till att börja med. Och för den är bara ute 4 dagar, så den finns 4 dagar för folk att köpa. Vi har redan sålt, vet du, 7 av de 10 sen liksom igår kväll. Så det finns en massa olika varianter. Den finns i en skitnice hoodie. Det står whoops och sen står det Style by Swivel under. Bilden här är lite, men det är jävligt crisp och snyggt. Så finns det tjejmodell. Vi har ringat tjejmodell, sån här vanlig topp. Kill och tjejmodell, antar jag. Kill och tjejmodell, ja, killmodell, t-shirt och klistermärke. Sen finns det en mugg också. Fan, skitkul. Finns i 4 dagar i alla fall. Så vill ni ha den så... när den här vloggen kommer ut så är det nog bara en dag kvar, tror jag. Oh my god, så gott. Alltså, på riktigt, det här ser väldigt gott ut. Och jag kommer älska det här. Så jag kommer sitta och kolla på en serie nu. Käka klart det här och sen redigera vidare. Okej, nu har det hänt något sjukt allihopa, kolla på det här! Ah! Jag slår in 12 000! Tack så sjukt mycket allihopa! Ah! Ni betyder så himla mycket för mig, Emma. Vi måste bara tacka så mycket för 12 000. Älskling, såg du att vi fick 12 000? Ja, det såg jag och jag blev jätteglad. Tack så jättemycket alla ni som har subscribat och alla er som hjälpt oss att nå så här långt. Jag är jätteglad för det och jag hoppas att vi kan
nå ännu längre. Reach for the moon, if you don't miss it, you'll still land among the stars. Och så länkar vi hennes tröja här nere i beskrivningen, så ifall ni fortfarande vill kolla in den så finns den här nere. I 9 timmar finns den. 9 timmar till, så det är bara så ni får vara snabba. Ja, på den här videon är utlagd. Ja, men glöm inte att trycka tumme upp och prenumerera så ni inte missar när Emma och jag laddar upp någonting. Ja. Ha det så bra allihopa. Hejdå!